Ja. Kan du köra förbi lite sakta? Han är inte snäll det. Ja. Ja, hon hittar den. Det ryker från lampan. Ja. Wow! Yay! Lampan. Där är batteriet. Där är antennen som sitter där. Jag vet det påstoppet. Tror inte en Schumacher och company sätter fast en antenn så här fort. Ta-da! Aj, min bil! Fan, kör på mig du! Fan, kör!